När du skriver din roman är det bra om karaktärerna ibland har dubbla agendor. Vad betyder det? Det ska du få reda på snart, men innan dess, ta och prenumerera så missar du inte nästa avsnitt heller. Nu kör vi! <laughs> När människor möts är det väldigt viktigt att tänka på vilket projekt de har. Varför är det viktigt? Jo, för det skapar en framåtrörelse i scenen. Läsaren känner att här finns det människor med en vilja och den här viljan gör att det skapas en laddning i scenen. När karaktärer vill saker och ting så är det bra att ta reda på varför de vill det här. Och när vi författare funderar på varför karaktärerna vill just det här projektet då kommer vi ofta fram till en sak. Men här skulle jag vilja ge ett råd. Låt dem istället ha två orsaker till det här projektet. Låt karaktärerna ha två orsaker till varför de vill just det här, varför de driver just det här projektet. Och låt gärna de här två orsakerna strida lite mot varandra. Det är väldigt intressant om en karaktär vill någonting för att vara kamratlig och samtidigt gör den här saken, vill den här saken för att vara självisk eller för att uppnå någonting för egen del. Till exempel om protagonisten vill hjälpa en kompis att komma ur ett destruktivt förhållande så kan protagonisten låta kompisen bo hos sig och äta protagonistens mat och stötta kompisen med massa positiva tankar och teorier. Och protagonisten kan också hjälpa till att dölja att kompisen bor hos protagonisten Kanske gentemot den här destruktiva personen som kompisen har varit i förhållande med. Och då är det ju väldigt spännande om kompisen är så här god, är så här kamrat. Vi kan få reda på deras historik, de har växt upp tillsammans. Men det blir också väldigt spännande om protagonisten helt plötsligt säger ”Jag tror att vi skulle kunna bli ett par någon gång”. Helt plötsligt så inser vi som läsare att ”Aha, protagonisten har gjort det här för att Protagonisten är kär i den här kompisen, kanske? Eller vill någonting för egen del? Man kan också tänka sig att man har dubbla agender. när protagonisten är vuxen. Tänker vuxet och när protagonisten tänker mer barnsligt. Det skapar också en väldigt intressant dynamik att protagonisten kan tänka ja, vi måste ta det lugnt nu när hissen har stannat. Och sen för att nästa ögonblicket bara skrika, ah, jag klarar inte det här. Jag börjar, ber om ursäkt. Vi ska, vi, ska vi ska verkligen ta oss samman nu. Så att protagonisten har två sidor. Protagonistens vilja är att komma ur hissen som har stannat. Men protagonisten är både vuxen och mogen och impulsiv och barnslig. Det skapar en protagonist som är väldigt spännande och har flera lager. Det här blir också väldigt intressant om protagonisten är så här på lång sikt under hela berättelsen. Att den har en barnslig sida, en impulsiv sida och en vuxen mogen sida. Nu är det dags för dig att göra en övning så att du får själv testa på det här. Här kommer en dialog mellan en chef och en anställd. Fortsätt på dialogen och låt den anställda vilja hjälpa chefen men samtidigt vilja ha högre lön. Ja, då har vi pratat om vikten av att karaktärerna har ett projekt och att det här projektet drivs av två olika agender. Till exempel en barnslig agenda och en vuxen agenda eller en egoistisk agenda och en omhändertagande agenda. Se vad dina karaktärer blir när du applicerar det här på dem. Lycka till med romanen!